Yoga, mindfulness, qigong. Är det här lösningen för stressade svenskar? Det är också en annan fråga. Är vi på väg att göra våra barn i gymnastiksalarna till buddhister eller hinduister eller taoister? Eller andra som är på gympapass som får del av kanske en del österländsk andlighet genom yoga? Det här kommer vi att samtala om. Frågan är, vad leder det här egentligen när det handlar om sökande människor? Välkommen till Vardagstro. Då så, mina vänner, välkomna till den här studion. Linda Bergling, ifrån Kungsängen. Är det va? Ifrån Arken i Kungsängen. Arken Kungsängen. Mm. Erik Lackaband ifrån Kungsporten i Huskvarna. Mm. Lasse Johansson, lärare i Örebro Missionsskola. Mm. Birgitta Sakredus, politiker. Är du riktig dal? Kulla. Nej, men jag har bott där i 30 år. Så att, jag är förtroendevald i landstinget Dalarna. Så är det. Mm. Vi sitter här för vi ska samtala om ett ämne som jag vet intresserar er utifrån lite olika horisonter. Och som jag vet är en vardag för väldigt, väldigt många svenskar. Nämligen yoga, mindfulness och qigong. Det här påverkar till och med inredningstrender. Man talar om feng shui och så vidare. Jag var på en näringslivsträff för ett tag sedan. Och mitt i det här programmet så hade man sprängt in det här. Det var ju stressade företagsledare. Så hade man sprängt in ett block som handlade just om mindfulness. Att liksom komma ner i varv och lugna ner sig. Och på ett sätt så tyckte jag att det var ganska så välment och behagligt. Men för en dryg vecka sedan, när det här programmet nu spelas in, för en dryg vecka sedan så var du i Dala-Demokraten och du ifrågasatte, Birgitta, varför man skulle satsa landstingspengar på yoga. Varför gjorde du det? Ja, därför jag tycker att det finns en omedvetenhet i Sverige om de här frågorna. Och framförallt, så eftersom jag är kristdemokrat och jag har jobbat med landstinget som sagt i 30 år, så är det någonting som har smugit sig in i svensk hälso- och sjukvård. Och det är att man skickar remisser och så till sådana som tekniker som yoga och mindfulness. Och då frågasätter jag om vi verkligen ska ha skattemedel som ska användas till den här typen. Och framförallt så bör man ju varudeklarera vad det här är för någonting. Du hävdar alltså, jag har också hört talas om det här att man får en remiss. Men vad handlar den remissen om? Ja, det är ju som du beskrev i början. Vi har ju stressrelaterade sjukdomar idag. Det är ju den högsta gruppen. Och psykisk ohälsa är väldigt stor. Då tror jag att sjukvården tar vilket halmstrå som helst. Men så tänker man inte till, som man brukar göra inom svensk hälso- och sjukvård, att man ska ha, den ska vara vetenskapligt beprövad. Det där glömmer man bort lite nu. Och så bara så skickar man remisser till exempel till mindfulness. Linda, du har ju sysslat och varit intresserad, vet jag, av det här med nyandlighet. Och du har också släppt en bok helt nyligen nu, som handlar om österländsk och New Age och så vidare. Mm. Hur ser du på yoga? Ja, jag tycker att man måste andligt varudeklarera var det kommer ifrån och förklara de rötterna som finns i hinduismen när man presenterar det här. Hävdar du alltså att yoga har med hinduism att göra? Ja, det finns ingen yoga utan hinduism och ingen hinduism utan yoga. Utan yoga har sina rötter i hinduismen. Och det studerade jag väldigt noga när jag tittade på barnyoga och Kids Yoga Foundation och skolyoga för att se deras utbildningar. Och då såg man tydligt de här kopplingarna till hinduismen. För då skulle barnen lära sig karma och tantra och sutras och gurus och atman och brahman. Så att det var hela tiden kopplingar till hinduismen och till de gudarna och till det sätt som man ser på livet inom hinduismen.
Och så talar man ju väldigt mycket om förhållningssätt till livet. Man talar om världsåskådning. Så jag märker att många barn idag talar karma, återfödelse. De talar i hinduistiska och buddhistiska termer. Därför att de här teknikerna ger en världsåskådning. Så man behöver fråga så här, vad är det för världsåskådning? Hur ser man på livet? Och hur... ja, hur liksom bedömer... Det är också en form av varudeklaration du hävdar. Ja, det behövs väldigt. Lasse, du är ju då lärare på en missionsskola, men du har också ett stort intresse och har följt det här under många år. Varför är du intresserad av det här? Nej, men jag har ju, när jag läste religionsvetenskap på universitetet och sen fördjupade jag mig i religion, världsreligioner och framförallt österländsk andlighet. Och jag började studera nyandligheten redan i slutet på 70-talet och var med och följa den här utvecklingen inom det som kallas New Age. För det hade dykt upp i Sverige de första tecknena redan 1979. Och det är en av de liksom viktiga ingångarna som man skrev om i böckerna då 1981 redan. Det var att hälsofrågorna kommer att vara en av de viktigaste ingångarna för ett nytt tänkande på det här området. Varför tror du att det är en sån acceptans för den här typen av andlighetsövningar eller självnärvaroövningar? Alltså dels har vi ju ett samhällsklimat som vi har varit inne på. Folk är superstressade och helt uppsnurrade. Så att sitta stilla och vara lugn ett tag, det är klart att man får god effekt av det. Sen så tror jag också att svensken är liksom religiöst lomhörd eller har inte den här förmågan att se religion när den kommer ens. Därför förklara, att man, hur menar du? Alltså det har varit med om det gång på gång. Jag skulle kunna berätta riktigt talande historier. Att man kan vara väldigt känslig för religion när det kommer från traditionellt kristet håll. Men när det kommer från österlandet så ser man inte att överhuvudtaget har några religiösa komponenter. Det är som att... man igenkänner inte de religiösa inslagen i det hela. Och det kan bero på... Det är lite exotiskt. Ja, det är exotiskt. Det framstår mer som en slags filosofi eller psykologi. Någon slags metodinriktad hjälp att må lite bättre. Så att man har olika värderingar, olika skalor i värderingen, tycker jag. Erik, du är ju idrottspastor och PT. Ja, just det. Gympastor. Men... Gympastor heter det. I den församling där du verkar så har ni ju på ett lite speciellt sätt fokuserat just på hälsa och välbefinnande. Mm. Och ni har väldigt många människor som kommer till er kyrka, till ert gym. Mm. Om du bara skulle beskriva bland dina jämnåriga och medelålders, liksom, hur tänker man kring det här med yoga och de här nya sätten då? Mm. Ja, det är ju ganska olika hur man tänker kring det. Alltså det blir ju en, vad ska man säga, det är en ganska olika tankar. En del accepterar det och tycker att men det här med yoga är väl inget konstigt. Det är bara kroppsövningar och eftersom det är på tapeten och det är överallt så att säga, det är så accepterat att alla ska göra det. Medan en del kanske är lite mer medvetna och förstår var det kommer ifrån. Om man tänker just i kyrkan då. Men det är ganska vanligt egentligen. Ja, det är ju ganska vanligt förekommande. Det är väl få sammanhang förutom oss då. Så de flesta gymkedjor och sammanhang erbjuder ju yoga som träningsform. Och där har vi ju tagit avstånd ifrån det. Men när man säger att det är en träningsform, kopplar man det till den här andligheten på något sätt som vi har hört om här innan? Ja, det är väl också olika grupper givetvis. Men det är ju en... Det har ju blivit en ganska populär så att säga, träningsform då för att öka rörlighet och bli smidigare. Och det är ju ganska mycket på tapeten också inom många. Att man gör yoga för att bli bättre på sin idrott eller man gör yoga för att bli bättre i sin kampsport och så vidare. Så där kan det vara absolut en träningsform. Även om det nu kanske inte just är det. Vi ska komma tillbaka till vad ni har gjort istället. För det är ju viktigt att man, när man nu lyfter de här frågorna, kan se... Det finns ju uppenbarligen ett behov utav... både sinnesnärvaro och att stoppa ekorrhjulet på något sätt. Men du var med på en sån här, i ditt jobb berättade du för mig. Ja. Övning. Ja, och det var ju min egenskap som kommunanställd som jag gick. Kommunerna erbjuder ju detta till sina anställda.
Och där ledaren med Kundalini yoga sa att det här har ingenting med religion att göra. Men, Kundalini yoga? Ja, det var Kundalini yoga. Lasse, vad är Kundalini? Kundalini yoga. Ja, ja. Berätta om vad det är för någonting. Ja, Kundalini yoga är en mera meditativ form av yoga där man jobbar med energier och krafter och den så kallade ormkraften eller kundalinikraften som man behöver liksom vill få stegra genom olika energicentra i kroppen. Men du kan ju bara ordet yoga tycker jag är ju egentligen väldigt viktigt. Förklara vad yoga är. Yoga betyder ursprungligen förening och syftar till förening mellan människa och Gud. Så rent språkligt så ser man ju att det finns rötter liksom tillbaka till en religiös tradition. Och det tycker jag vore så enkelt att man bara gick och slog, vad betyder det här att det faktiskt har med religion att göra? För jag ställde en interpellation och där fick svaret då från majoriteten att det här har ingenting med religion att göra. För det är så att vi i våra behandlingar så är det inslag av yoga. Till exempel de som har problem med anorexia, de har fått den här behandlingen för att de ska komma i form. Och men, sen, som jag sa tidigare, man kan skicka en remiss till mindfulnessbehandling också. Men du, om vi släpper politiken nu, du var ju där egenskapet av kommunanställd. Ja. Hur reagerar du? För du är ju då en personlig kristen. Ja, alltså den här ledaren, när jag samtalade med henne så sa hon det här har ingenting med religion att göra, men ändå i den utövningen, det du talade om tidigare, det är sån här power yoga som man har, det är ju ofta inte man har något mantra på gymmen och så. Men i den här formen som kommunanställd så gick jag dit och då har i Kundalini yoga så får man ett mantra, eller de säger någon inledningshälsning. Och då säger den här ledaren att det här har ingenting med religion att göra. Så att det menar jag att det är falsk varudeklaration. Mm. Men du ska veta, de säger andligt. När vi anmälde till skolinspektionen när yoga i Östermalmsskolan, då talade man och sa att det var inte religion, men det var andligt spirituellt. Så man måste prata i nya termer och förklara de här sakerna på ett annat sätt. Du hävdar ju då att det här har tydliga andliga rötter. Hur många tror du är medvetna om det här? Jag tror att folk har inte så stor kunskap om de olika religionerna. Så när jag själv började studera det för 7-8 år sedan ordentligt och tittade på den åttafaldiga vägen så såg jag att mindfulness var liksom det sjunde steget i den åttafaldiga vägen. Så man plockar ut olika delar ur de här religionerna. Och så försöker man att göra dem sekulära. Och så säger man att det har ingen andlig koppling. Men när man tittar vidare så ser man varifrån det här kommer. Och det finns ju en av grundarna som heter Jon Kabat-Zinn som förde in mindfulness i Sverige. Och han är själv buddhist. Och under ett ashram, ett buddhistiskt meditationstillfälle, så kom han fram till att han skulle plocka ut mindfulness. Och sen skulle han presentera det med sekulära termer. Men om man läser sen Ola Schengström och Åsa Nilsson och alla de här som man hänvisar till inom vårdguiden. Om man läser deras litteratur så ser man ju att de kopplar till buddhismen. För Ola Schengström säger ju i sina första böcker och skrifter att man ska bli en buddha när man börjar med mindfulness, att man ska få upplysning, enhet med alltet. Därför alla de här religionerna är mer eller mindre opersonliga. Man talar om kosmos, enhet med alltet, Brahman. Och man ska försöka då med olika egna tekniker nå till den här enheten. Medan vi tror att man behöver bli frälst. Man behöver ta emot Jesus som sin frälsare. Man behöver försonas med Gud. Men därför är de här teknikerna ganska accepterade. För du behöver ju inte göra upp med synden. Du behöver inte böja dina knä. Men nu är det ju prykanten, Linda Berg. Vi tar det sen. Ja. Men Lasse, jag har ju mött många som tycker att buddhismen, till skillnad ifrån de här totalitära kristna eller muslimska ideologierna, den är intressant för nutidssvensken. För att det finns ju ingen sån där personlig gud, lite grann som du är inne på. Utan här kan jag ju vara mig själv och ändå vara andlig. Är inte det ganska sympatiskt? Alltså den har ju vissa drag i sig, buddhismen, redan från början. Den är mera som en slags psykologi. Den har en filosofisk grundhållning. Det handlar om att jobba med någon typ av självförbättring.
bättring utan någon utomstående faktor. Det är klart att det från början finns väldigt starka religiösa inslag i Buddhas framtoning och undervisning. Men det har en slags filosofisk, psykologisk, terapeutisk och väldigt, ska vi säga, odogmatisk och tolerant framtoning. Och inte minst via Dalai Lamas presentationer som görs här i väst. Så att jag tycker det är inte konstigt att om buddhismen framstår som attraktiv. För att det finns vissa drag. Det stämmer ganska bra med nutidssvensken. Det passar som hand i handske. Man får lite andlighet, liksom, lite lagom stillhet och ro och lite andlighet. Så. Du är ju ute och föreläser i församlingar och samtalar om de här frågorna. Mm. Vad säger du till församlingar som du möter om de här frågorna? Ja, men jag försöker ju bara visa på hur sambanden ser ut och medvetandegöra och peka på att det finns samband och kopplingar. Att man å ena sidan, man måste som vanlig medlem vara för egen del kritisk i så mått att man måste ställa frågor för vad man möter på sitt jobb, och man måste vara medveten som församling, och man måste också kanske fungera utåt i samhället och väcka opinion kring sånt som är alldeles för löst grundat och sådant i det här området. Och jag menar, bara som senast igår satt jag in i en radiostudio i Örebro. Och då hade man börjat med yoga i en skola i Askersund, och sen hade människor reagerat på det och det hade blivit motreaktioner, så nu surras det väldigt mycket om det, och det blev en slags offentlig diskussion, hur ska vi tolka det här fenomenet, och vi kommer att ha fler och fler sådana här offentliga diskussioner, och då behöver vi kunna ha lite kunskap och orientera. Så det du är ute för, det är egentligen att du vill sprida så mycket kunskap som möjligt så att folk förstår vad det handlar om och hur man ska hantera det. Absolut, och sen har jag ju lite annat att säga. Linda var ju redan inne på det här att det finns ju bättre alternativ, om man säger så. Vi ska bara förflytta oss till Huskvarna, Kungsporten. Ni har någonting som heter Tikva. Mm. Och jag har också läst att en del tror jag att det där är ju New Age i frikyrkoförpackning. Mm. Vad är det för något? Ja, bra fråga. Det ska jag svara på. Ja, det hoppas jag. Nej, men för ett antal år sedan så min medin råkade ut för en whiplash-skada. Och blev ordinerad att göra då yoga och så vidare. Men det vill ju inte hon göra. Så hon vill hitta ett bra sätt att rehabilitera sig. Och även då kunna hitta Gud helt enkelt i det och kunna ära Gud i det hon gör. Hon är personligt troende och älskar Jesus och vill göra något för att ära Gud. Så i samråd med en sjukgymnast då, som också är troende, så hittar de rörelser och övningar som är bra för kropp. Men även i det här så vill hon förmedla Guds ord. Så det blev en träningsform, och en i församlingsledningen fick skriva musik till dem, att men det är viktigt att det är bra och riktig musik. Så att en som heter Fredrik Larsson har skrivit musiken till det här. Och det blev så småningom då en träningsform på olika sätt. Det ena är då att man helt enkelt att man gör rörelse för att ära Gud, och under tiden så läses bibelord ut, talas ut och uppmuntrar och får en tid för reflektion, att få återhämta sig, men även att kunna få en slags träning. Så det finns två typer. Då finns en som är lite mer träningsform, som är lite tuffare åt stretchhållet, och sen är det en som är mer bara att få ta emot, att få landat för att reflektera. Vilka reaktioner har ni fått på det här ifrån stressade svenskar? Väldigt positiva, givetvis. Många som kommer och vi har haft... Det är ju så också att Guds ord talas ut, så att det kan ju bli väldigt starka möten, och folk ibland kvar efteråt och gråter och får liksom andas ut helt enkelt. Men tikva, du har inte berättat vad står det för? Hopp. Är det någon indisk term? Nej, det är ett hebreiskt ord som betyder hopp. Hopp? Ja, hoppas, att en förhoppning. Precis. Är inte det här ett ganska intressant alternativ? Ja, jag tror att vi måste arbeta med alternativ. Och vi har ju fått först i Sverige av Socialstyrelsen godkänt. Vi, menar du? Ja, Arkan, vårt vårdbolag som heter Hälsolövet. Att ha en behandlingsmodell för psykiatriska eller psykiatriska diagnoser och neuropsykiatriska diagnoser, HVB-hem, där vi får använda handpåläggning, Guds ordet, och att man kan istället för mindfulness och
få bönen och inre bönen och beröringen från Gud genom den heliga ande. Och det var väldigt mycket jobb kring att få det godkänt. Att vi kunde börja med det. Mm. Lasse, hur ska man då som Birgitta här, kommunanställd, man får det där erbjudandet, hela den här anställda gruppen ska vara med på det här, och så är jag personligt kristen och så börjar jag få lite betänklig, ska jag verkligen vara med på det? Hur ska man hantera sånt här praktiskt? Ja, i det här fallet så menar jag att du är med och ser vad som händer, det är ju viktigt, och du måste ju veta vad som faktiskt för sig går, och sen får man ju då så att säga tala med de personer som är ansvariga i sammanhanget och påtala att här finns det. Men nu är du ju nu är du politiker och har en beslutsposition, men då var du en vanlig anställd. Mm. Om jag då är en vanlig anställd och liksom uppmanas, för det var väl så det var hos dig, att du ska vara med på det här helt enkelt. Mm. Ska jag som kristen vara med i en sån här yogaövning? Alltså man kan ju vara med en första släng för att se vad är det som faktiskt försiggår. Sen ska man ju verkligen inte verkligen behöva vara det som någon typ av, om det här är förknippat med då min yrkesroll, så ska man ju kunna ha rätt att säga nej, tycker jag. Verkligen. Och sen så får man då prata med ansvariga företaget eller den här verksamheten som man har köpt den här tjänsten av, och föra det vidare på högre, upp till högre nivåer och påtala att här är det oklarheter, hur förklarar ni de här omständigheterna? Det kan inte vara rimligt att man liksom ska köpa den här typen av tjänster som inkluderar att man upprepar stavelser med andlig innebörd. Får jag göra en liten rättelse där? Detta ingick i ett friskvårdsprogram. Okay. Jag gick dit frivilligt och upptäckte att det här var ingenting för mig. Men när jag har skrivit den här motionen till Landstinget Dalarna så har jag fått reaktioner. Och då berättade en läkare för mig att han hade varit på, precis det du då beskriver, han hade varit på en dag tillsammans, de skulle ha tillsammans, och i den dagen så ingick att man skulle ha yoga. Nu är han en väldigt medveten person, så han valde direkt, han och två andra valde direkt att inte vara med. De visste redan, det står väl någonstans att man ska pröva allt och behålla det goda, va? Han visste redan vad det här var för något, så han vägrade direkt. Och de tre var inte med på det passet under den utbildningsdagen. Men jag skulle kunna säga så här, om folk frågar mig konkret så här som du gjorde nu. Ja, men gå dit och se vad som händer. Då har du faktiskt argument som att komma med. Om du inte går dit så kanske du inte får till argument som håller i en diskussion. Så att man kan ju göra på olika sätt, och det får man vara helt fri vad man uppfattar som rätt enligt sin egen ingivelse och övertygelse verkligen. Men Linda, hur farligt är det egentligen? Till och med den gode Paulus säger i Bibeln att allt är tillåtet men allt är inte nyttigt. Han säger att han åt kött ifrån avguda offer utan större betänkligheter. Hur farligt är det här då? Jag tror så här, jag tog mig ganska många år för att gå igenom hela Bibeln för att se vad säger Gud om det här. Vilka varningar finns det och vilka föreskrifter finns det, och vad är Guds inställning till det? Och hans inställning är ju att vi ska inte gå in i det här, utan att det som han har och vill ge, det kommer på ett annat sätt än genom främmande andlighet. Och han säger ju också att ni ska inte fråga de främmande religionerna hur de tillber sina gudar, utan ni ska få era behov mötta igenom mig. Och jag tror att man utifrån det perspektivet, att vi är skapade för att älska Gud, säger nej till det här. Men det finns ju säkert många som tittar på det här programmet nu, som precis som du, Birgitta, och andra kanske har varit med i en sån här övning, och man har varit liksom, man visste inte så mycket om det, och så har man kanske rabblat de här mantrarna.
Och så sitter man och lyssnar på det här och känner riktigt dåligt samvete. Hur farligt är det? Jag tror man får be Gud om förlåtelse. För jag tror att många är okunniga om de krafter som kommer i rörelse. Man tror bara att det här är något neutralt, det är ingenting. Man kan säga om och åkalla bra, marschiva och visch, det händer ingenting. Men det finns en andlig värld och Bibeln säger ju att vi strider inte mot kött och blod utan mot första väldigheter och herrar som finns i den osynliga världen. Och bryr man sig inte om den osynliga världen så bryr den osynliga världen om dig. Alltså om jag skulle säga att det inte finns någonting så finns det ändå. Och därför tror jag man måste tänka på det, att det finns en god andlig värld och det finns också krafter i rörelse som kan bryta ner. Och Bibeln är väldigt tydlig med det. Och det är därför som Gud längtar efter att människor ska få vända hem till att få en kärleksrelation med Gud. Och därför lämnade jag ju hela terapivärlden där jag har läst och studerat. För jag kände att jag vill inte hjälpa människor att må bra utan Gud. Alltså jag måste få föra dem fram till en personlig kärleksrelation med Gud. Men jag har ju kollegor, både präster och vänner, som har varit mindfulness-instruktörer och inte förstått det här. Ja, men hur har de reagerat då när du kommer med en sån här ganska tydlig signal att lägga av med det där? Ja, det finns någonting bättre och vi kan inte bara säga så här, det här är dåligt. Vi måste tror vi på att Gud har någonting bättre. Finns det frid hos Gud? Finns det läkedom hos Gud? Finns det upprättelse hos Gud? Och vi tror ju det. Och därför måste vi som kristna arbeta för att få alternativ så människor får möta Gud. Har vi alldeles för ljumma församlingar, för ytlig kristendom, då förstår ju jag att människor vill söka det här i en annan andlighet. Så det här är en utmaning också för Kristi kropp. Men vi älskar ju människor. Vi älskar ju buddhister och hinduer och allihopa. Vi jobbar över hela världen. Så att det här är människor som är älskade av Gud. Så jag vill inte gå ut och slå folk i huvudet. Jag vill berätta att här du kan få en annan väg som du kan få gå på. Men Lasse, kan man se någonting positivt i den här trenden just nu? När vi talar om ett sekulariserat Sverige som har vänt på ett sätt Gud ryggen. Kan man se någonting? Hur skulle du konstruktivt vilja använda det skeende som just nu pågår? Ja, det är två frågor egentligen i det du säger. Ja, jag tycker ju att det har ju faktiskt över tid visat sig att för många människor kan det här vara någon slags ögonöppnare. Man förstår att det finns andliga värden. Man förstår att det finns mer än det materiella. Och så kommer människor igång och börjar söka. Och så småningom så upptäcker de att en del av de här alternativen är inte så bra. Och så, jag vet ju väldigt många som har kommit till tro och upptäckt att det finns ännu bättre alternativ så småningom. Så att det är någonting som jag tycker mig se. Folk kommer i rörelse. Man blir medveten om att det finns andliga sidor av tillvaron. Sen tror jag också att det här öppnar upp för en slags återvinning av det kristna budskapet. Det här som ni sysslar med, ska vi säga, exempelvis i Huskvarna, är ju ett slags sätt att återerövra skapelsen och kroppen. Och på så vis så är den här rörelsen en väldig utmaning för kyrkan att fundera över hur vi själv förvaltar den fantastiska beskrivningen av människan som vi har, alltså helhetssynen. Den kristna helhetssynen är ju helt oerhört omfattande om vi jämför med de helhetssyner som finns i flera av de östliga traditionerna där det handlar om att man ska i djupa sätt så ska man ju faktiskt lämna kroppen. Det är ju målet ofta. Många är inte medvetna om det, men om vi går riktigt djupt i källan så ser vi att där finns det sådana tendenser. Kristendomen har inte den synen utan ser människan som en helhet. Och utifrån sådana utgångspunkter finns ju alla möjliga tycker jag, tillfällen att arbeta kreativt. Där man återvinner skapelsen och kroppen. Men det här som ni kombinerar ju rörelser, ord, tankar, musik. Alltså det finns ju väldigt mycket här att göra. Jag tänkte att programmet går mot sitt slut dessvärre. Men jag skulle vilja sammanfatta och lite grann fråga dig, Erik. När ni nu har de här övningarna. Du är gympastor. På vilket sätt
kan och vill du förmedla evangelium i din tjänst som gympastor? Hur många timmar har jag? Ja, du har inte mer än ett par minuter. Nej, men relationer är ju givetvis det viktigaste. Att bygga förtroende, att bygga relationer, att finnas där. Att jag tror att, liksom, att ljuset får stråla i mig, att jag är fylld av den heliga ande. Sen finns det olika redskap för det. Träningen är ett redskap. Att sitta runt ett fikabord är ett redskap. Att förmedla hopp på något sätt. Att lyfta människor och se att det duger faktiskt som det är. Men det finns frälsning för det också. Att hela tiden växla nåden och samtidigt se att... att man också behöver faktiskt bjuda in Jesus som herre i sitt eget liv. Så hur jag gör, försöker vara mig själv och vara ledd av den helige ande. Men det här med kropp och själ och ande, den här helhetssynen. Hur försöker du att inte bara fokusera på kroppen utan även få med den andliga dimensionen i din tjänst? Ja, jag jobbar som pastor givetvis också då. Och där har jag ju samtalen, ja, bönen och Bibeln och försöker samtala med människor hela tiden givetvis. Och försöker leva efter måttet att jag ska ha bättre andlig kondition än fysisk kondition. Du är gott sällskap med Paulus, han sa väl något sånt? Just det. Kroppsövningar gagnar till en del, men gudsfrukten till allt. Tack för ett väldigt intressant samtal. Jag vet att de här frågorna berör väldigt många i vårt land. Man funderar mycket och kan hända har det här hjälpt lite grann på vägen. Du har skrivit om de här sakerna. Det finns böcker. Linda, du har skrivit en bok om det. Jag tror att det här samtalet får leva vidare. Till alla er som har följt oss nu så vill vi rikta en hälsning. Vem du än är, var du än finns och hur du än har det, så önskar vi dig Guds välsignelse här ifrån Vardagstro. Tack.